SOS 112, vad har inträffat? Alla mår dåligt, pappa mår dåligt. Mamma mår dåligt, mina syskon mår dåligt. Alla vi mår dåligt. De tror att de bara tagit min brors liv och sen det är slut. Nej, vi var inte familj längre. Vi har skuldkänslor. Vi kan inte hjälpa det. Man får skuldkänslor. Vi har skuldkänslor. Alltså, hur ska vi leva vidare utan min bror? Vi måste acceptera det. Jag förstår det. Men vi kommer aldrig få den här glädjen. Vi kommer aldrig få glädjen. Våra hjärtan kommer aldrig, aldrig bli hel igen. Det var för drygt 3 år sedan en bil beträffad med minst 16 skott i Malmö. Alla 4 män i bilen blev skottskadade. Och en av männen var 19 år. Han hette Ahmed El Zain och han blev skjuten i huvudet och dog. Han var även Lindas storebror. Titta på mina syskon. Jag visste. För alla var sårade. Och det vi skulle gå igenom, det skulle vara jättejobbigt för oss. Jag brydde inte mig om någonting längre. Jag bara tappade hoppet om livet. Jag kände att jag har inget liv längre. Mitt liv är alltså meningslöst. Jag vet inte ens. Alltså jag fattar inte ens varför jag fattar inte hur jag skulle kunna leva. Jag vet att min bror kommer aldrig finnas där längre. Alltså det. Jag känner att allting blev förstört. Jag förstörde skolan för mig. Jag gick inte i skolan längre. Jag brydde inte mig om någonting längre. Jag bara kände att jag lever för att leva. Men ingen, alltså det känns som att jag inte har ett syfte längre. Som 15-åring dömdes Ahmed för rån och misshandel. Varför han mördades är inte klarlagt. Men enligt utredningen låg en konflikt mellan olika gäng bakom skjutningen. Jag förväntade mig aldrig, aldrig att min bror skulle bli mördad. Och det finns ingen människa som har varit ängel. Men det här betyder inte att han förtjänar dö. Aldrig. Man kan inte bearbeta sin sorg. Man kan inte bearbeta för du hör att någon blir skjuten. Du går tillbaka hela tiden. Du går tillbaka där du var från början. Så hur ska jag bearbeta min sorg? Jag älskade Malmö, men inte förrän jag tog min bror. Det känns som att efter min brors bortgång, alltså jag hatar Malmö. Det är där min brors liv togs.